Eck och Ljung var ju en konstnärsduo som var, de var barndomsvänner från början och de började arbeta ihop i mitten av 60-talet. Då bildade de det som kallas för Beck och Ljung, alltså den firman som de hade tillsammans. Och de designade och de gjorde olika typer av utsmyckningar till sjukhus och olika typer av miljöer. Deras första kommersiella framgång var faktiskt en askkopp som de tillverkade på 60-talet som hette, eller som heter Ultima, eller Ultima, hur man vill uttala det. Man kan säga att Holger Bäckström kom från den konstnärliga delen och Bo Ljungberg läste från början till byggnadsingenjör och sen kom han att intressera sig för matematik. Så miljön var ju Lund och miljön var ju också universitetet. Och där fanns också en datorcentral som de kom att intressera sig för. Det första som hände var att de började använda sig av slumpvisa utskrifter av ettor och nollor och försöka hitta olika typer av mönster i det här. Och det här var inget unikt för den här tiden, för det var många konstnärer som jobbade med slumpen. Här ser vi Beck och Ljung framför en utskrift, eller en skrivare helt enkelt. Och här ser vi också hur det här råmaterialet ser ut. Och vad man gjorde, det var att man la ett raster över det här materialet. Och i det här rastret försökte man hitta olika typer av former som de kunde arbeta med konstnärligt. De här formerna var från början 11 stycken. Och med hjälp av de här grundformerna så byggde de en typ av bildalfabet. Man byggde olika typer av tavlor och satte ihop de här på olika sätt så att mönstren stämde in. Det fanns också fasta verk som inte var interaktiva. Och det mest kända av dem, vid den här tiden i vart fall, var det de gjorde till Huddinge sjukhus. Och det har också en väldigt tidstypisk titel som heter alltså Hej patient. En bit in på 70-talet så börjar man att förfina tekniken till en bläckstråleskrivare i Lund. Man var tvungen att tillverka en visuell yta för att man skulle förstå hur färgblandningen gick till i bläckstråleskrivaren. Och då tillverkade man en kub. För att kunna synliggöra det som finns inuti kuben så gjorde man en kub. Projektet kallades för Chromocube. Man kan säga om de här verken som hänger i kulverten är att det finns spår utav både bildalfabetet och projektet Chromocube i de här bilderna. När det gäller bildalfabetet så kan vi också se att de har utvecklat sitt bildspråk på flera olika sätt. De jobbar i flera plan, upp till 3 plan med olika former och färger. Men vi ser också att Chromocube, den här färgkuben, återkommer i många av verken. Dock är de här verken långt senare framtagna. Det här är frågan om en period när de hade en egen studio och när de arbetade med egna datorer och la in tidigare verk i nya bilder. Beck och Ljung tillhör de absoluta pionjärerna i Sverige vad gäller datorkonst. Det var bara ett fåtal konstnärer som på 60-talet närmade sig den här tekniken. Och de gjorde det också på sitt alldeles egna sätt. Det var inte nytt att man försökte arbeta med bildalfabet, men det var nytt att man försökte använda datorer inom humaniora på något sätt. Men den här idén om det unika konstverket kanske inte riktigt fanns på samma sätt hos datorkonstnärerna som hos andra konstnärer. Det brukar inte röra sig om verk som man låser in i bankvalv, utan det brukar röra sig om mer massproducerade verk som finns i större serier.